Oj, dags att vakna. Det är ganska lätt att ligga här och sova med de här nya sleepphones som jag har på mig. Det här är helt enkelt ett pannband med inbyggda högtalare. Och just de här är kopplade till en musikspelare då. Och ja, du kan helt enkelt lyssna på musik med de här. Och de är ganska sköna och varma och producerar ett helt okej ljud. Och de här finns även för de som inte vill ligga och sova. Så kan man även köpa en version som är anpassad för om man vill ut och springa och ut och jogga och sådär. Så att det är också ganska intressant. Och ja, de är ganska sköna att bära. Och det som är lite irriterande är väl kanske att man har en sladd. Och Sleepphone säger att de ska släppa en variant som stödjer Bluetooth senare i april. Och ja, det kommer kosta lite mer om man vill ha Bluetooth i sina Sleepphones. Då kommer det gå på $80 jämfört med de här som kostar $40 och de här som kostar $36. Och Sleepphone säger att de ska gå och beställa internationellt. Så att vill man ligga och sova hemma i Sverige eller med ett par Sleepphones på sig, så går det alldeles utmärkt. Nu ska jag fortsätta och powernappa.